Jag kan göra. Innan du skiftar. Blöt hans näsa med lite saliv från dig. Mm. För jag tror att det är bra nu innan. Nu ska Kerstin och Melvin gå. Det var faktiskt ganska blött. Och så tänker du på farten. Ha lite längd. Våga ha lite längd. Visar du ner där, precis. Nu gick han förbi där. Nu söker han inte spår. Det har varit i kissning. Nu är han lost, nu har han tappt. Där. Ingen aning om det är rätt nu. Hej. Här. Jag står i riktningen här. Vi ser om han jobbar sig tillbaka. Vänd dig åt det här hållet. Så du har riktningen. Ah, nu har du linan bakom honom där. Där. Jag flyttar mig lite. Här kan vi se. Jag står i spårriktningen här. Oj. Han är så jäkla stark. Här. Så ska vi se.
Be henne att fortsätta söka. Fortsätt. Inte tillbaka dit. Upp, upp. Här ska vi se. Där, nu har han rätt. Nu har han rätt. Nu har han rätt. Ja. Jag gillar inte hundarna. Va? Jag gillar inte hundarna. Nej. Vänta, ska vi se. Oh. Hej. Nu är du ur. Ja. Så. Jag har ingen aning om vad du gör här nu. Nu är han på igen. Vinkel. Hitta något där. Ja, låt oss kanske. Det är någon annan som inte ser där. Ja, det var något där. Vi vill se högervinkel där. Ja, hittar han. Ringar han lite. Han går rätt. Visst, här går spåret. Och här är blodoppehåll nu. Den går rätt. Bra.
fjäret. Ska se om man hittar den. Under. Nej, vad hittar du för något? Vad hittar du för något? Ja, men vad duktig! Åh, vad duktig! Åh, så duktig!